Joakim Larsson har fått världens dyraste fisk på kroken. Fisken har varit försvunnen sedan 1950-talet i svenska vatten. Men nu är den blåfenade tonfisken tillbaka i Skagerrak. Den dyker till 1000 meters djup, når hastigheter uppemot 70 km i timmen och kan bli 50 år gammal. Det här är ju en fantastisk art. Det är ju liksom pinnacle of evolution på något sätt. Det är en perfekt designad fisk. Det är så mycket som är så otroligt maxat i den här arten om du jämför med andra fiskar framförallt. Och att det nu kommer tillbaka till svenska vatten, det känns nästan som vi får en andra chans. Den blåfenade tonfisken har fiskats allt för hårt. De här bilderna togs utanför södra Spaniens kust för drygt 10 år sedan. När den leker i Medelhavet samlas den i jättelika stim och blir då ett lätt byte omringad av fiskarnas nät. Den globala tonfiskmarknaden omsatte 120 miljarder kronor förra året. I Japan köptes en enda tonfisk för motsvarande 28 miljoner kronor. För en enda fisk. Den anses vara perfekt till såväl sashimi som sushi. Men genom internationellt samarbete och fångstbegränsningar har arten fått en chans att återhämta sig. Det märks även i svenska vatten, som här utanför Lysekil. Det fanns ju bestånd här på 40- och 50-talet som då fiskade slut. Och nu har en internationell förvaltning styrts upp de sista 10 åren och nu börjar vi se konsekvenserna av det när fisken då börjar återvända. Varje gång man är i kontakt med dem så är det som man får gåshud. Det är en otroligt, otroligt häftig art. Vi vet ju knappt någonting om de här fiskarna egentligen. De dök upp för några år sedan och verkar vara i ganska stora mängder som kommer in. Atlantisk blåfena, de rör sig över stora områden, över simmar kors och tvärs i Atlanten. Och just vad våra fiskar kommer ifrån och hur de beter sig har vi ingen kunskap om idag. Och det är väldigt viktigt att vi skaffar den här kunskapen så vi kan börja förvalta beståndet, i alla fall vara del av förvaltningen i beståndet och i förlängningen också, i ett bevarande tänkte. Men man vet att det finns två bestånd som rör sig över mycket stora havsområden. Det västra från Amerikas östkust över hela Atlanten till Europa. Det östra från våra vatten och ner till Medelhavet för att leka. Och så tillbaka igen. Underbara. Ja. De
De erfarna sportfiskarna med Joakim Larsson i spetsen jobbar den här dagen för vetenskapen och tonfiskens fortlevnad. Allt fiske efter tonfiske är förbjudet i Sverige om det inte sker i forskningssyfte. Sportfiskarna hoppas att arten ska bli så talrik att ett begränsat fiske kan tillåtas. Ett fartyg med några av våra mest framstående fiskforskare finns i närheten. Ombord finns även Deep Sea Reporters utsända. Framåt! Då kör vi! Det är sannoliken en mäktig upplevelse att få komma nära den blåfenade tonfisken. Exemplaren vi möter mäter upp till 270 cm och har en omkrets på 180 cm. Den uppskattade vikten är närmare 300 kg. Och när vi sätter sändare på de här fiskarna då kan vi se hur de beter sig och vart de rör sig någonstans. Vi kan också se vart de försvinner någonstans, hur många som fångas i fisket som finns ute. Och det är sånt där grundläggande du behöver veta i en förvaltningsakt om en sån här art som rör sig över så stora områden och genom flera territorialvatten och utsätts för ett komplext fiske. Den magnifika fisken ska strax återfå sin frihet, försedd med sändare som ska hjälpa forskningen och arten. Men får den simma till Medelhavet för att leka, eller kommer den att fångas redan utanför Norges kust? För i Norge är inte arten fredad. Landet har en kvot på ett tusental blåfenade tonfiskar. Och den tillåtna fångstkvoten ökar i världshaven.